6233. A där. Förenkla uttrycket 5a. Och där med 6, så där med a, så där med 15. Så har vi 5a, så där med a. Och där med 6, så där med 15. Man kan byta platser på dem. Då har vi 4a. Se till när du byter platsen, se till att ni tar med också tecken. Så 5a minus a betyder det. Så 4a minus 9. Okej, okay. B. Lös ekvationen 5a. 5a är där med 6, så där med a, så där med 15 är lika med a. Vi vet att den här är den. Så vi har 4a minus 9 är lika med a. Och där är båda led med 9. 9. Sen så träver vi med a. Med a. Det här är 0. Så har vi 3a. Är lika med den här är 0 också. 9. Vi är där med båda led med 3. Så har vi a är lika med 3. Okej. Okay. Ni kan prova också. Ni kan testa om ni vill. C. Lös olikheten 5a. Och där med 6. Så där med a. Så där med 15. Är mindre än a. Och då vet vi att det här igen är. Har vi förenklat redan innan i a. Är 4a minus 9. Är mindre än a. Så om vi addar båda led med 9. Sen subtraherar båda led med a. Det är 0. Den där är 0 också. Så har vi 3a. Är mindre än 9. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi a är mindre än 3.